Ja, här går jag och lyssnar på årets julklapp 2006 som var ljudboken. Och hade jag nu känt mig förvirrad i min egen stad, höll jag på att säga, så behöver man inte längre vara det sedan 2007, för då kom GPS-mottagaren. Det var 1988 som Svensk Handel började med det här med årets julklapp. Då var det bakmaskinen, och sen har CD-spel och TV-spel och Wook och allt vad det nu kan vara för mackapär passerat revy. 94 var det till exempel mobiltelefonen, så länge sedan är det. Nu ska vi in här och kolla på andra årets julklappar genom tiderna. Året var 2000 när den här kom, DVD-spelaren. Och den är ju numera 9 år senare inspelningsbar, så det har hänt en del sedan dess. Och 4 år senare, 2004, kommer den här platt-tvn. Och efter 2004 kommer 2005, och det var året då man började skinna sina kompisar med det här pokersättet. Parfym, mobiltelefon, CD, internetpaket, datorspel, elektroniska husdjur. I fjol var årets julklapp något så flummigt som en upplevelse, och det innefattar väl egentligen allting. Men då är ju den stora frågan vad årets julklapp borde vara. Ja, jag tror att man ska satsa på det här. Alltså, jag tror det kommer vara någon upplevelse eller något sånt också. För alla säger ofta, men jag har så himla mycket saker, jag vill hellre ha något. Vi kan göra det tillsammans. Ja, det är frågan det. Jag har en snygg skjorta. Ja, årets julklapp i år borde vara någonting som jag tycker skulle samla familjen. Som man gjorde förr, man köpte ett jätteroligt spel. Det är klart, nu det är ju inte dyrt, va? Men det måste ju heller inte vara dyrt. Så sällskapsspelet gör comeback? Spel ska göra comeback, tycker jag. Därför att jag tycker det är så här att alla sitter för mycket nu i sina rum. Ett barn här och ett barn där och pappa där och mamma där. Jag tycker man ska umgås mer med varandra i en familj faktiskt. Vilket är favoritsällskapsspelet på julen? Ja, det är ju inte frågesport i alla fall, för där förlorar ju jag. Nej, men Monopol och sånt är väldigt kul. Jag tror en upplevelse jag också. En gång till? Ja, tror jag faktiskt. Har du? Ja. Jag tror man är trött på prylar. Ja. Köper du prylar själv? Nej. Nej. Du har slutat för det? Ja. Ja, jag vet inte. Det är så mycket att välja på, så att det är ingenting som jag har satt mig in i precis. Köper du mycket julklappar själv? Nej, det är inte mycket, men det är klart att till vi har barn och barnbarn köper man ju. Så det blir en del 100-lappar eller 1000-lappar till och med? Nej, inte 1000-lappar. Det får räcka med 100-lappar. Man är ju pensionär.